Tjena, tjena allihopa! Det är Mr. Lobster här. Och Broski. Och vi ska göra en liten case opening här på... Några cases jag precis köpte. Yes, Phoenix och Chroma. Det är ganska spontant där. Det är ganska spontant där, så vi får se hur det blir. Det kan vara kul att göra en video på det. Okej, vi skulle börja med Chroma då. Ja, just det. Bara, yes! Det här är för Lobsters konto, men det ser ni ju där uppe. Ja, exakt, det ser ni. Det här är Lobsters case opening. Där uppe, ja. Om ni vill se massa mera case openings och alla möjliga saker, gilla den här videon i så fall. Så 50 likes. 50 likes. 50 likes. 50 likes låter jävligt bra. Så blir det mera. Och fan Gaven. Alltså kul om man skulle få något jävligt rare nu för första. Tänk om vi första om du får en Kurt Hell, sen en Dragon King och sen en Man War. Alltså det är för fan helt sjukt också. Okej, okay, kör. Go! Kom igen. Okej. Det är inte over. Vi har fortfarande 5 stycken kvar. Har du någon Glock nu? Jag har ju en Glock. Fan heter den Black? Aha, ja, det är bara någon konstig symbol. Ja. Det är bättre än där liksom. Bara kör liksom. Bara kör. Yeah, yeah! Yes! Åh, är det Star Trek på den? Nej, men... What you gonna do about it? Den ser okej ut, jag kör aldrig med det där typen av vapen sort. Men... who the fuck cares? Chrome-case är fan mest värt att öppna. Jag har faktiskt inget scars... Ja, men jo, det är en bra rör, du fick han. Ja, det är alltså exakt, men jag har ju liksom inget scars in. Den ser ju typ tvärt unik ut. Ooh. Nice. Maybe, baby. Det är snygg. Okej, vi har fortfarande 3 kvar. Yes. Let's do it. Plus massa Phoenix. Yay! 2, 3. Okej, kom igen. Var god till mig, Gaven. Yay! Igen! Wow! Hype. Det är hype alltså. Det här såg lite mer skadad ut. Ja. Jag får kolla sen vad det är för kvalitet på dem sen då innan vi säger bye-bye. Kom igen. Det var bara ja, den är jävligt bra på att teasa. Ja, den bara, skulle du vilja ha den här? Vad säger som en vill du ha purple item? Nej. Okej, vi har ett chroma case kvar nu. Kom igen. Håll min hand. Have mercy on us. Kom igen. Come on, Lord Gaben. Lord Gaben. Lord Gaben. Come on. Nej. Din teaser. Din fucking teaser. Den bara, jag hör att du vill ha en Mr. Deagle. Vad säger som en empty needle? Vad heter den Deadly Poison? Vad fan var det? Okej. Den här är bra, för den här har sjukt många bra grejer. Den har ju en Asimo AVP, som du har. Ja, men allt ifrån Guardian där är typ bra grejer. Ja, en AK Redline, alltså det är ju typ AK skins jag gärna skulle vilja ha faktiskt. Den är ändå värd 30. Ja. Come on. En Guardian! Yay! Fan, yay! Det är purple item. Den här ser ny ut. Fan vad nice. Fan vad kul. Bra start. Let's keep it going. Okej, av 1-5, vad är ditt favoritnummer? Det är 7 så. Fan också. Kör 3. Jag tänkte precis 3 också faktiskt. Nice. Kom igen baby. Kom on. Purple? Du får jävligt mycket purple in. Ja, Phoenix casen var ju rätt bra. Ja. Det är fan mina favoriter. Okej, sista casen då. Okej, vi säger ett nummer samtidigt så jag tänker på samma. Okej. 1, 2, 3, 4! Du sa 2. Du sa 2. Ja, men kör 4, du vill ha. Okej. Eller? Kör 4. Okej. Tänk om det är en kniv 2. Nej, kör 4. Okej, kör 4. Kniv 2. Tänk ut, det är sånt. Okej, kom på. Kom på. Please. Mac 7. Fy fan många sådana jag har fått. Ja, alltså jag såg din stream, men det är ingen case open där också. Fy fan så jävla många du fick alltså. Men det ser ju också ett vacuum ut. Kolla på vad du har fått nu då. Okej. Kolla på Acquired. Ja, det är de här senaste som har fått. Så det var först en Glock 18, Catacombs och det var en... Det är fint, det stod där. Ja, just det stod där. Så ni märker så är inte jag den som öppnar mycket cases ofta, så... Field tested. Minimal wear, field tested, minimal wear. Factory new! Jag gissar på att palsen är factory new. Okej, men Mag 7 måste vara.
Eller så är han själv. Åh, oh, det var det! Jag måste fan kolla på den här. Den där är snygg, ja. Det är den där jag fick av Noxie. Den var ju skitsnygg. Den ska jag köra med. Nice, nice. Får jag ta bort min stainless? Okej, okay, men det var väl där då. Ja, yeah, och gilla videon om ni vill se mer. Ja, tack så mycket för att ni kollade förresten. Och som bro ska säga här, kolla gärna in våra andra case openings. Jag fick en kniv, så. Och vill ni se mer case openings, så se till att gilla den här videon och prenumerera. Yay! Yay! Ja, tack för att ni kollade. Tack för att ni kollade. Peace!